Okej, välkommen till nästa del av det här övningsprovet, linjära ekvationssystem. Vi ska kolla på uppgift 4 och 5 här. Det handlar om att lösa ekvationssystem grafiskt, vilket är en viktig standarduppgift, vilket betyder att du måste vara åtminstone ganska säker på det här för att bli godkänd i kursen. Här står det att linjer ovan beskriver ekvationerna 10x minus 10 är lika med minus 50 samt 4x plus 5 är lika med minus 20. Vilket eller vilka x och y-värden löser båda ekvationerna? Så vi har en ekvation här som representeras som linje och en ekvation som representeras av en annan linje. Varje punkt på de här linjerna uppfyller den ena eller den andra ekvationen. Och här finns det en punkt som löser båda ekvationerna, som ligger på båda linjerna och därmed löser båda ekvationerna. Och det är den här punkten som har x lika med minus 5. Minus 5 och y lika med 0. Vi kan se x 1, 2, 3, 4, 5 minussteg och det ligger precis på x-axeln, så varken uppåt eller neråt, så vi har y lika med 0. Okej, sen har vi nästa grej då. Rita upp linjerna för ekvationerna 4y plus x lika med minus 12 och y lika med 3 fjärdedelars x plus 1 i samma koordinatsystem. Hitta de eller det x och y-värden som löser båda ekvationerna. Vi kan ju börja med den här. Den här är redan skriven på formen y lika med kx plus m. Och då är det ganska lätt för oss att rita upp den. Den här har ett m-värde som är 1. M kan jag skriva här. Så den kommer börja på 1 här. Och sen så har den lutning 3 fjärdedelar. Att den lutar uppåt. Inte jättemycket, eller inte så brant uppåt, lite mindre än ett lutning uppåt. Men på 4 steg fram så kommer det här gå 3 steg upp. Så om jag räknar 1, 3, 4 steg fram, 1, 2, 3 steg upp. Här kommer den gå igenom. Okej, så går jag bakåt också för att vara på den säkra sidan att den här blir rak och fin. Här är vi 3 punkter som ligger på den här linjen. Så någonting. Det är alltså y lika med 3 fjärdedelars x plus 1. Plus 1. Där. Då tar vi grönt för den sista, tror jag. Då ska vi se om vi kan rita upp 4y plus x lika med minus 12 också. För att rita upp den här så tänker jag skriva om den till y lika med kx plus m-form. Det vill säga löser ut y ur den här formen. Jag kommer skriva 4y lika med minus 12 minus x. Och sen så delar jag med 4 också så jag får att y är lika med, nu sätter jag x först också, minus en fjärdedels x minus 3. Så. Det betyder att man har ett startvärde, ett m-värde, kan jag rita här, m-värde på minus 3 och ett k-värde på minus en fjärdedel. Den börjar alltså, den har skärning med y-axeln här vid minus 3. Det är vårt startvärde kan vi säga. Och sen lutar den här neråt med minus en fjärdedel. Det är ganska lite. Om vi går 4 steg framåt så går vi bara ett steg ner. Alltså, skär där. Tar jag här också. Backar 2, 3, 4 här. Här ser vi att de här kommer faktiskt skära varandra. Så vi kan rita det här på ett fint sätt. Någonting sånt kommer det bli. Okej, okay. Så här har vi den ena linjen och den andra linjen. För att få poäng på den här uppgiften, all poäng på den här uppgiften, så krävs det att du ritar upp de här linjerna rätt. Du behöver inte säga vilken som är vilken, det är inte så viktigt. Du ska rita dem rätt och du ska säga vilket x och y-värde som löser båda här. Och vi ska se, här har vi då x är lika med minus 4 och y är lika med minus 2. X är lika med minus 4. Y är lika med minus 2. Så. Det är den uppgiften. Räknar det här som en poäng. Liksom att du har klarat en uppgift. Att du ritar upp linjerna rätt räknar jag som en uppgift. Och att du hittar lösningar räknar jag som en uppgift. 2 av 3 så är det godkänt. 3 av 3 så är det säker på den här typen av uppgifter också. Det var det. Vi ses i nästa uppgift. Hej då.